Hej, jag heter Sten Ivansson och just nu befinner jag mig på Söderslättsgymnasiet. Idag är det Världspoesidagen och jag har fått den stora glädjen att läsa upp ett av de utvalda bidragen i Sustainable Poetrys poesiutmaning för barn och unga. Och den här dikten är skapad av Walter som går årskurs 2 på gymnasiet. Flygplan lyfter i motvind. Du känner dig fri. Varje dag är en ny möjlighet att förändra ditt liv. Gör dagen till den bästa. Dröm dig tillbaka. Slappna av och luta dig tillbaks.